så jag har valt att dela upp teorin på två delar. Så att idag tänker jag att vi pratar ganska så praktiskt om belöningsbaserad träning. Så att vi kommer igång och jobbar helt enkelt. Lite saker ni bör ha med er innan vi ställer oss i huset och gör. Imorgon kommer vi prata mer om träningsfilosofi. Ja, absolut. Hellre fria än fälla i det här läget. Ja, precis. Absolut. Och här har vi inte den här liksom stressen som säger att ge mig godset, utan här är det miljö och så. Ja, och så presenterar du jättereaktion här och han kommer tillbaka, precis. Bra. Ja då, han är på den så pass mycket. Där ja. Ja. Och du märker att här handlar det väldigt mycket om att få honom här. Så att få flytta fokus igen. Sidan om huvudet. Och planen är att hon ska hålla huvudet rakt fram eller bort från dig, alltså inte i godisfickorna. Och vi kommer att jobba med att provocera henne mer och mer kring det där. Så tanken är att du ska kunna stå och skaka godisväskan bredvid henne och säger: jag vet precis hur det här funkar. Om jag bara står stilla så kommer godiset. Vänta på, nu var så stilla du kan. Där, klick, ja. Gör ingenting att du fick en huvudsänkning samtidigt. Den är inte tokig. Nej, utan det kan man absolut. Utan det viktiga är det. Ja, okej. Och när hon tittar bort så försöker hon så stilla som möjligt så du kan klicka. Där, prydligt. Jättebra. Gå bakåt till det där läget. Så jag tror att nästa övning, där, titta, snygg. Så ska vi lägga in backningen som en separat övning, helt enkelt. Jag har någonting godare att göra så. Stopp. Ja. Just det. Nu har vi funderat på belöningsplaceringen här. Så tror jag att vi ska göra antingen eller. Antingen att hon måste sträcka sig framåt. Bra! Titta! Eller att du hjälper honom genom att han får gå ytterligare bakåt. Så att vi provar det ena eller det andra på belöningsplaceringen. Ja, så snyggt. Mycket bra.
vidare på. Där, ja. Duktigt. Ja, precis. Yes. Tack. Ja. Ja. Ja, då börjar latenstiden minskas igen. Ja, precis. Thank you.